Man skulle kunna tro att vi sitter i utlandet med en sån här fantastisk utsikt som vi har utöver berg och dalar. Men vi är i Örvik. I Örvik. Och efter 70 mil är vi framme och det tar vi en skål på. Och snart ska vi spela. Men ett tag till ska vi sitta och njuta. Har du något roligt att berätta, Mia? Nej. Inte tweet. Nej. Har du något roligt? Jag tror Helge kan berätta vilken fin telefon han har fått idag. Ja. Jag filmar ju just nu med en iPhone. Och Helge Intom där har precis skaffat sig en iPhone som han är väldigt bra över. kasta bort det. Det firar vi med en blask i konjak. Bra. Ikväll är det tre band, eller i alla fall på affischen, tre band som syns så där. Det är vi, det är Poodles och det är Entombed. Än så länge ser det inte ut att vara en enda person som vill se något av de här banden. The Noodles var det idag. här är Noodles. Nej, det var morötter. Men vi har fått... Ja, där. The Noodles. Vi ska spela ikväll. Vad är trummen någonstans? Det är trumpinnen bara. Har ni sett något trevligt av Örvik? Har ni bara suttit på den här balkongen ni också? Ja, så jävla trevligt är det. Ni har suttit. Har ni sett ett gym? Gymmet, ja. Svedback Arena har bytt till Fjällreven Arena såg vi nu. Och vad är Foppan? Ja, just det. Han ser man ju bara på TV. Ja, han är nu när grabbarna är här, ja just det. Ja, då går jag och gömmer sig. Men har ni sett någon hint om att det blir någon folk? Jag tycker det verkar väldigt dött. Sex förköp. Är det sex i förköp? Alltså inte sex förköp. På Poodles gig alltså. Ja, det är deras. De är ju headline. Vi två är bara gäster. Så vi har ju inga ansvar att dra folk. Special guest. Ja. Men det var trevligt här. Värmen är, jag ska tippa på 11 grader. Skymning och god mat. Eller, ja. Jag kan ju gå in på min nyskaffade iPod och kolla på vädret. Just det, och ta reda på hur. Jag ska bara ljuga lite på Facebook. Jävla humla som tror jag att jag är en blomväxt. En blomma med. Ja, ljug tillbaks. Konjaken var god. Så här sitter vi. Och ni mår bra. Apan, har du något bra att säga? Apan mår jättebra. Ja. Vi har ingenting mer att vet du säga. Vi ska nej, spela. Ska vi hoppas väl att det kommer i alla fall några pers och se på oss. Jag tror att det blir ungefär 800. Vi har i alla fall en champagnehink eller öl, ishink. Det var vodkahink. Det är bra. Vi hoppas på människor. Ja. För det såg ut att vara en bra scen. Det var trevligt ljudfolk. Så att allt är positivt hittills. Vi hoppas på folk också. Tjingeling, som vi säger här i Örvik.